5, 4, 3, 2, 1. Kör start vänster 340. Sen har vi krön 40 och höger 3. Krön 40 och höger 3 över krön 50. Vänster 3 plus över krön 30. Vänster 4 30. Vänster 4 30 och sen höger 4 över krön 80. Höger 4 över krön 80 och höger 3 öppnar över krön till vänster 5 minus 80. Vänster 4 minus över krön 40 och sen krön i höger 2 plus i vänster 5 över krön. Krön i höger 2 plus i vänster 5 över krön 80. Vänster 3 över krön, sten inne, öppna till höger 3 plus till krön i vänster 4 plus. Höger 3 plus till krön i vänster 4 plus 120. Varning, krön i vänster 2 plus, sten inne och träd ytter, trångt. Och sen höger 2 öppnar vi krön 30 och sen höger 2 plus 40. Vänster 6 över lite krön 40 och sen vänster 5 över krön 30 och sen krön i vänster 4 80. Krön 30 lyft i höger 4 halvlång nipe 3 över krön till vänster 3 plus. Halvlång nipe 3 över krön till vänster 3 plus 30 och sen krön till höger 3 40 och höger 3 till krön 80. Höger 3 till krön 80 och sen höger 2 plus lång 100. Höger 2 plus lång 100. Vänster 4 40 och vänster 2 plus över krön 30. Och sen vänster 3 över krön öppnar nype 2 plus sten inne i höger 2 plus sen. Öppnar nype 2 plus sten inne i höger 2 plus till vänster 4 över krön halvlång. Och höger 3 plus sen efter detta. Och sen 30 och vänster 4 över krön 30. Höger 3 plus över krön 30 och höger 4 minus över krön i vänster 4 nype minus över krön. Vänster 4 nype minus över krön 20 höger 3 plus sten inne 80. Vänster 6 över krön ner 40 och höger 4 30. Krön till höger 2 plus sen. Höger 4 30 och sen krön till höger 2 plus. Höger 2 plus här nu. Nej förlåt. Vänster 4 över krön 20. Vänster 3 över krön sten inne smal. Höger 3 lyft 30. Vänster 5 över lyft 80. Och höger 3 minus halvlång öppna till bro asfalt 40. Och sen öppen vänster 1 i vägskäl, öppna till bro asfalt och öppen vänster 1 i vägskäl 100. Höger 4 över krön efter hus 50 och vänster 3 120. Vänster 4 plus 50, vänster 4 plus 50 och krön till höger 4 60 och krön 120. Vänster 4 60 och sen pass hinder, håll vänster. Hinder, håll vänster här nu. Vad var det här? Vänster 460 och sen pass hinder, håll vänster. 60 och höger 4 plus 100. Höger 4 plus 100. Sen höger 4 plus 50 och vänster 4 120. Vänster 4 120 och vänster 4 80 sen. Vänster 4 80 och sen krön 50 och höger 5 30 och vänster 4 plus till krön i höger 3. Fan? Vänster 4 plus till krön i höger 3 40. Vänster 5 80. Vänster 4 plus halvlång nipe 3 plus över krön 40. Nipe 3 plus över krön 40 här. Och sen höger 3 plus upp över krön öppna. Upp till krön i vänster 5 plus 60. Och sen höger 3 plus 30. Och vänster 3 minus halvlång nipe till höger 2 plus över krön 30. Halvlång nipe till höger 2 plus över krön 30 och vänster 4 minus till höger 3 över krön 60. Och sen höger 3 minus öppna över krön 60. Vänster 3 över krön till höger 4 och sen krön i vänster 3 minus. Höger 4 och krön i vänster 3 minus 30 och höger 3 plus över krön 50. Pass krön i höger 2 plus 40 här nu och sen krön 40. Höger 2 plus och sen krön 40 och vänster 3 plus över krön 30 och krön i vänster 4 100. Krön i vänster 4 100. Och sen har vi vänster 5 minus över sprätt 80. Litet krön 30 och höger 3 minus 40. Vänster 3 över krön sen 60. Vänster 4 över krön 120. Sen höger 2 plus mål i vänster 5. Höger 2 plus mål i vänster 5 minus över krön 50. Och höger 2 plus här nere nu.